På tal om råvaror, vad tänker du om råvarorna i årets kock i år? Spännande. Jag menar, hela anke-idén är ju fantastisk, tycker jag. Att få in ett sånt moment in i tävlingen där man inte bara ska laga väldigt, väldigt gott utan också göra ett ytterligare arbete. Så det är jättefint. Och tappar bort vad är den andra råvaran? Skrej. Just det. Ja, ja, absolut. Helskrej också. Du får en hel fisk att jobba med, du kan använda olika delar, färska pigensmusslor. Det är ju rätt lätt att laga väldigt god mat på de grejerna. Så jag gillar det. När du står här, blir du sugen på att tävla i årets kock igen? Avundas du kockarna som står och sliter där? Ja, men det, du vet, det är ju en härlig själva processen. Det är ju den som är att komma fram till den här dagen. Den saknar jag. Den här att hitta rätterna efter de här förutsättningarna de har fått och göra det bästa av det. Så ja, men jag gillar ju det där. Men jag är inte så sugen på att tävla igen, nej. Men jag gillar hela processen. Vad har du för förväntningar på dagen idag? Framförallt att få se otroligt härliga rätter. Synd att man inte får smaka alla. Men jag har ju rätt goda grejer här, så jag kommer nog bli mätt. Inga problem. Framförallt träffa mycket människor från branschen. Alla får möjlighet att man skapar nya kontakter. Otroligt viktigt. Härligt. Vad anser du är den största förändringen från 2005 då du var med till idag? Om det är någon sån. Tävlingen har ju blivit, den har ju växt, blivit mycket större, mycket skarpare i alla detaljer skulle jag säga, från liksom som helhet. Sen såklart så var det lagades ju lite godare mat 2005, om jag inte minns helt fel där. Så. Det förstås. Till syvende och sist, vem tror du kommer vinna årets kock 2014? Alltså det är ju sex superhärliga kockar där som lagar väldigt god mat. Jag kan inte säga, det kommer avgöras idag. Den som man tror är bäst kanske gör en litet misstag och då är man ute. Jag hoppas ju, Martin Brag har ju jobbat hos mig som köksmästare en gång i tiden. Så klart man lite extra där. Ja, det blir spännande. Tack så hemskt mycket.